Erik Olof Andersson har hängt sig i en gran. Han tyckte väl det mesta likna barn. Det är en gåta lika fullt hur detta kunde ske. Vad var det som gav Andersson en sån befängd idé? Inga yttre tecken på hans tillstånd förelåg. Han får nog bli ett fall för någon klyftig psykolog. För Anderssons hustru, hon var både söt och rar. Och barnen i familjen var två fina exemplar. De bodde i en sjurumsvilla som låg norr om stan. Och lyckans solen lyste ner på deras solaltan. Med tvännet tomma händer startade Andersson en dag och byggde upp med nit och flit sitt eget företag. När fick han också åtnjuta den arbetsamma slöv. Den märsa som han ägde, den var plankast ut i kön. Och ofta tog fru Andersson sina kontokort och parkerade sin shoppingbil till varuhusets bord. Där åkte hon i trapporna från Bittida till sen. Och när hon åkte hem var varuhuset nästan rent. Hade kylskåp, barskåp, torrskåp, disk och tvättmaskin. Svinledarsfåtöljer och auktionsköp porslin. En segelbåt, en motorbåt, en stuga vid en strand. En hammock och en flaggstång och ett eget jordgubbsland. Lalala, lalala. När Erik Olof Andersson han tog familjens hund och gick sig ut en fager aftonstund. Hunden kom tillbaka när det kvart förflutit men Erik Olof Andersson kom aldrig. När man sedan sökte ut i månens bleka sken, då hängde stackars Andersson och dingla från en gren. Aldrig mer ska Andersson höja upp sitt glas. Hälsa alla välkomna till sill- och kräftkalas. Eller stå på knäna i sitt jordgubbsland. Sitta i sin hammock med en iskall grogg i hand. För solen gick i moln och han förlorade sin glans. Hans firma gick allt sämre, men han fick utländsk konkurrens. När det gäller tänkte Andersson att lägga på ett kort. För att ro det här i land och för att täppa alla hål. Så han bodde på sin firma ofta flera dygn i sträck. Han rationaliserade och gjorde extra knäck. Det sägs att han på slutet var det syrligt titt som tätt. På Solvalla och ställen där man spelade roulette. Men räkningarna lagrades och blev en pyramid. Erik Olof Andersson fick aldrig mera fri. Så denna fagra aftonstund då sprack det alltihop. Han tog hundens koppel av och knöt en liten knop. Ajöss med den. Ajöss med den. Erik Olof Andersson har hängt sig i en gren. Och låt dem oss nu knacka på hans sten. Vilar E.O. Andersson en offer för vår tid. Och himlens alla änglar vaggad i salig fri. 30 år i förtid gick du genom dödens port. Bara därför att du gav dig för stort.